Jättebra blir ni. Åh, vad hoppade där. Det är sådana språng som man... Ja. Vad suddigt det blir nu. Jag vet inte varför ni inte får någon skärpa. Din mamma står där borta och smakar. Jag vet, men det är ju typiskt henne. Bra Chippen! Kom igen nu mina! Vad synd. Bra Mina!